Ja. Du är lite kompetent. Ja. Ja, då står vi här med 40 minuter kvar till tre med yes. tränare Niklas Hildensjö. Vi är alltså i Enviken Sportshall. Vi ska prata Envikens IF. Dina spontana tankar och uppgifter. Kul att vara här. Har ju ändå ganska bra minnen härifrån. Vi vann ju förra året och jag tänker att det var ju roligt för familjen också eftersom Noel gjorde två mål i den matchen och var en av de bästa på planen. Och jag känner ju att vi med hjälp av den matchen förra året har en lite bättre koll på vad som bör ske idag. Så det känns ju alltid tryggt när man får möta ett lag för andra gången så att säga. Så vet man vad man har att förvänta sig. Okej, och vad har du att förvänta dig för matchen? Nej, men jag tänker mig att de kommer sätta halvhög press på oss och de kommer att så fort de inte får tag i pressen så kommer de backa hem. De kommer jobba hårt med att stänga våran högersida och jag hoppas att det är precis så de ska göra. För vi har ju en plan för hur vi ska hantera det. Ja, och det har varit en del sjukdomar och skador i truppen idag och idag. Ja, nej men vi kommer ju med 13 spelare idag. Så att jag kommer gå på 2-5-or. På sidan kommer Julle, Isak och Dennis Karlsson vara. Men min grundfilosofi är ju att involvera alla så mycket det bara går. Så jag hoppas att det blir en matchbild som gör att alla kommer få spela tillräckligt mycket för att känna sig nöjda. Vad tror du på slutresultat? Ja, men säg 5-9-1 då. Då, det låter väl alldeles utmärkt. Ja. Då tackar vi Niklas. Tack. Vi står här med Noel Hildensjö inför Enviken. Dina tankar inför matchen? Ja, jag tror det kommer bli ganska bra. Det var en rolig match förra året. De var duktiga och det blev en bra match. Hur tänker du kring din femma? Vem spelar du med idag? Ja, vi saknar ju Solander. Så det är ju klart en stor avbräck. Jag tror Larsson kommer komma in och göra det bra. Han såg giftig ut på träningen i torsdag. Så jag tror han kommer klara av att fylla de skorna ganska bra. Du bildar alltså kedja med Melker, Larsson och du då? Ja, precis. Om vi tippar resultat, vad tror du? 10-5 till oss. Okej. Men du, en annan sak. Din form har sett ganska bra ut. Du har ju fått göra en del poäng här. Vad tror du att det kommer bli? Det är väldigt kul att få producera lite poäng, men det kan inte lägga mycket poäng. Det är väl ändå kul när det lossnar, men gör lite poäng. Ja, då får vi hoppas att det blir poäng och seger för loket. Det hoppas vi. Ja, tack.
Vi står här med målvakten Marcus Mattsson efter seger 7-10 blev det till slut mot Enviken. Berätta om matchen. Ja, alltså det är en spännande match verkligen. De är med oss i tre perioder och följer efter och jagar oss. Ja, verkligen gör en bra insats. Så det känns som att, ja, att få med oss tre poäng, det var ändå det viktiga det här. Det var väldigt skönt. Mm. Det kändes som, precis som du säger, att vi hade 7-3 och vi var på väg att rycka protokollen, men de stretade emot bra. De gav aldrig upp riktigt. Nej, vi fick inte riktigt att rinna iväg, utan de hängde alltid med oss. Liksom. Så det var en tuff match då. Liksom. Och sen så, när de väl fick kontringar och skott på mål och så var de väldigt vassa. De sköt ju väldigt bra och det var mycket returer som de fick in och sådär. Så det var en tuff match. Mm. Det var en svår match för dig måste det vara. Det var mycket bollar, de kastade in mycket bollar på kassen och det var mycket situationer framför dig. Ja, det kändes som att de tog aldrig ett skott i onödan, utan det var alltid någon baktanke. Det fanns alltid någon som kunde hugga på returer eller så var det ett bra skott. Liksom. Det var väl ett mål där som jag kände att jag kanske skulle ha tagit av, men annars känns det som att ja, det var bra mål de gjorde. Liksom. Så det var en tuff match. Mm. Vi tackar så mycket. Tack så mycket. Ja, Melke Blomberg efter seger 7-10 mot Enviken. Ta oss igenom matchen? Ja, jag tycker väl att vi gör en bra match från start. Vi har väl ledningen nästan hela matchen. Tycker aldrig att de är och utmanar oss riktigt. Det är väl i slutet när domaren tar en femma och bjuder in dem lite i matchen som att de får lite häng på oss. Men annars tycker jag att vi gör en stabil match rakt igenom. Mm. Du står ändå för tre mål bland annat och även står bakom mycket i det offensiva spelet. Berätta om din form. Ja, men det känns väl bra. Jag tycker att det börjar kännas bättre och bättre efter knäskadan här. Så att, ja, den är på uppåtgående. Ja, jag håller med. Det såg bra ut. Ja, tack så mycket. Tack. Den var kort. Ja, kort.